Ja, gärna. Jag hade lite bråttom att gå för... Ja, det fick jag på den. Gick det bra eller? Alltså jag kom för tidigt, jag hade ingen koll på tiden där. Ja. Det är ingen fara. Ja, men var det kvar då? Ja, du har 10 minuter kvar eller? Ja.